välkomna till ännu ett avsnitt av Veteranbils TV. Och idag så står jag faktiskt på Vätterledens bil och motor tillsammans med innehavaren. Vad heter innehavaren? Lars Fagerberg. Ja, och den här fantastiska stället har du ju haft hur många år egentligen då? Sen 1963. Och men egentligen så har jag förstått att den här byggnaden, den har varit hela sitt liv någonting med motor eller häst. Nej, inte hästskjuts var det inte kanske. Men den har varit, när byggdes egentligen det här? 1910 från början som smedja och verkstad. Ja, så det är alltså, och det har använts av traktorns olika godsherrar och allt för att få igång sina motorfordon och allt sånt här. Ja. Och vi ska ju titta lite när vi kommer in här, men först innan vi kommer så har du ställt ut en pärla här utav dess Guds nåde egentligen. Men vad är det här för någonting då? Det är en 36a Ford Cabriolet. Ja. Och har du renoverat den här då eller? Den har jag renoverat, så den har haft isär molekyler. Ja. Och jag ser att du, reggskylten avslöjar ju att den, du fick i alla fall reggskyltet 16, så det är ju inte så länge sedan. Nej. Du fick den här då. Så den blir färdig i höstas då i stort sett. Det blir den, ja. Så det är egentligen första året som den här är ute då? Ja, det är det. I det här skicket, den har nog varit ute och glidit lite innan. Det kan tänka, för du brukar alla provköra dem lite. Kan ja, tänka. Det får man ju göra. Ja. Men du har gjort en mild custom på den, måste jag säga, på den här. För det, färgen kan ju inte vara original. Kan nej, inte vara. Det är inte original. Nej. Så det är ju lite hot rod. Ja. Mild custom som här då. För jag ser ju här inne så är det ju den här förmodligen kanske vad som var originalfärg på inredningen då. Ja. Silverfärg eller någonting här då. Så det är ju ungefär original. Ja, vet du vet numret på färgen då? Nej. Det vet, varför inte det då? Jag kommer inte ihåg det. Nej, det är för att du har blandat den själv. Ja, just det. Ja. Men hur lång tid tog den här renoveringen på den här bilen egentligen då? Det tog rätt lång tid. Det gjorde det? Det är kanske 10 år. Ja, men det är inte så farligt. Nej, det är inte så det farligt. Har ju hänt lite emellan. Ja. Nej, det var inte så farligt. Jag kör inte säga någonting, för jag håller ju på fortfarande med en bil som inte som är klar. Ja. Men det här stoppningen och sånt där, gjorde du det själv också eller? Jag satt på det själv hemma på köksbordet, men jag har köpt det färdigt från USA. Ja, okej. Okay. Ja. Så jag har bara spikat på det. Men är det inga plastskärmar eller någonting nej, sånt här? Nej. Ja, men jag bara undrar. Liksom, jag tror att de här var svåra att få tag på. Lite små olika. Men har du samlat på det här i många år då, de här delarna? Ja, många år. Ja. Och det är ju sån här riktig svärmåtslucka här också. Här då, ja. Där skulle svärmås sitta. Ja, just det. Och ville man bli av med henne, då slog man ju på en tvärnit. Ja, och då åkte luckan igen, så vet du, då hade de i huvudet i mellan som en rakfälla. Har hon någon svärmor? Nej. Nej. Ja. Men jag menar, den här byggnaden du pratar om, men vad har du inuti? Har du mer bilar här inuti då eller? Jag har ett par bilar till här inne. Ska vi gå in då och kolla lite då eller? Som vi kan titta på. Ja, man går in här. Och här finns det ju en hel verkstad, ja. Med bilar. Det är en gammal verkstad med bilar, ja. Men du gör inga, så att säga, normala reparationer längre nu för tiden, eller? Nej, mest är det hobby. Det är det hobby, hobbyverksamhet. Ja. Men, jag menar, jag ser det, det står ju motor här vid. Ja, just det. Och sen ser jag att där fattades det någonting. Är det till den bilen då eller? Det är till den bilen. Så den ska fixas i ordning lite grann. Sen så ska den i där igen. Ja. Och vad är det för någon bil som står här vid då? Är det en... det är ju samma som den där ute. Men vad är det samma årsmodell eller? Det är det samma årsmodell. Det är 36 kupé. Ja. Femfönsters kupé kallas den. Ja, det håller jag med om. Ja. Fast egentligen så är det ju 6. Men ja, det är det. Jag vet att de räknar lite konstigt. De räknar inte framrutan. Nej, det gör de inte. Men hur länge har du haft den egentligen då? Ja, det är, vad ska vi säga, 15 år ungefär. Jaha. Så den andra bilen har du haft i minst 10 år, sa du? Ja. Men den här blir klar rätt omgående blir den då alltså? Den var inte så mycket jag med.
Så det, men det är du som har lackat den också? Jajamän. Ja, ja. Så du har jag gjort allt på golvet här inne. Ja, ja. Och det är ju det är den här... Har du den här nya lacken upp när du lackar bilarna förresten? Nej, jag lackar inte med vattenfärger utan jag kör med den gamla cellulosa. Det gör det, ja, men den är ju omöjlig att få tag på. Det är svårt, men jag köpte för 35 år alltså, ett lager. Okej. Okay. Så det är lite kvar. Det, så du har så det räcker kanske för en bil till då? Det eller? Räcker nog till en bil till. Men blir det samma fina färg som den där ute då, eller? Ja, det kan bli en sån till. Så egentligen då. Färgvalet borde på vad du har i lagret? Ja. Ja. Underbart. Så det blev det billigaste. Ja, ja, ja. Så det kunde bli en annan färg på den där ute. Det kunde det bli. Det visste jag inte från början. Men den här bilen som står här vid då? Det är väl 36 sådant, men det här är en 34 Ford Roadster. Ja. Roadster kallas det här då. Ja, just det. Det är ju den här. Det är ju de här som alla vill ha. Antingen 32 eller 34. Ja, och så glömmer man 33. Som, ja. Men okej, det är ju den här klassiska årsmodellen. Ungefär som med Chevrolet 555, 56, 57. Och det är 31. Ja. Kör du med den här bilen då? Jajamän. Den har jag kört 10 000 mil nu till ungefär till dags datum. Ja, men hur gammal är den här? Jag menar, bilen är från 34. Ja, men hur länge har du haft den då? Jag har haft den sedan 73. Okej. Okay. Och jag målade den 81 då. Ja, ja. Och sen har den färgen suttit kvar. Så jag har 81. Det är ju otroligt. Ja, men det är den här klassiska färgen du har där. Jajamän. Som du köpt för 30 år sedan ja, då. Ja. Ja. Men har du, jag menar okej, okay. Jag menar det är ju otroligt. Bra lack är du på den. Jag menar för att vara så länge sedan. Jag visste den har lite. Den har ju lite patina på vissa ställen. Ja, det är, men herregud. Det är lite sliten på vissa ställen. Jo, men herregud. Men det är ju inte, men du, jag menar du la ju inte i små myggrejer. Du la ju på den till så egentligen. Jajamän. Finns det väl mycket att ta på fortfarande? Det är mycket att ta på sådär. Men det här är när de kliver in, du vet, jag har ju kört brud på och sånt där. Då ja, just det. De kliver ju in här i då, ja, just det. Och det blir bli ju skorna ja, så det skaver lite. Ja, ja. Ja. Ja, det är ju helt. Och här är lås på den här med till ja, det är det, reservhjulet. Ja, just det. Så att det är en nyckel där. Ja, det är ju, sånt brukar du bara försvinna eller så var det inte kvar eller något. Men du har en nyckel till den också. Jajamensan. Så du har suttit där och hittat den rätta kombinationen med rätt, den nyckeln. Det är rätt kombination. Ja, ja. Jo, när man lärt sig det så tappar man ju inte bara den kunskapen. Så du har alltså en, vad är det nu? Du har alltså en 36a Roadster. Nej, 36 cabriolet. Cabriolet, okej. 36 femfönsterskupé och 34 Roadster. Okej, okay. Nu blir jag lite vimsig här då. Men vad är skillnaden mellan en Roadster och en cabriolet då? Ja, de här Roadsterna, det var ju billighetsmodellen från början. Det finns inga sidofönster här. Aha, just det, nu ser jag det. Ja. Utan det är bara celluloidfönster att sätta i här. Och sen så går du att ta bort vindrutestolpar här. Ja, det gör det inte på dem här, just nej. Det. Så egentligen är den här mer fränare än vad den är där ute. För på det sättet, du kan ju göra mer med den. Ja, på 30-talet användes ju de här mycket som till racing och just det. Tävling. Det är ju också svärmors, eller med självmordsdörrar är det ju. Ja, det är det. Jajamän. Så det är helt original 34 här väl då alltså. Och det, vad är det för motor i den här då? Det är en 85 hästars V8. Det är det. Jag menar, du pratat om 61 hästar och 80 hästar. Så det, men, ja, det är 85 hästar. Det är 85 hästar, så jag menar. Men, okay, men, så det är en original 34. Det är det, ja. Alltihopa, ja, okej. Okay. Men det är väl inte matching numbers? Nej, inte på den. Men det är det faktiskt på cabrioleten. Jaså? Ja. Oho. Det är det. Jaha, ja, för det trodde jag inte överhuvudtaget på den glada färgen. Nej, men det är det faktiskt. Jaha, den. Ja, ja. Alltihop är det sin och chassin och alltihop sitter där med det också. Ja. Men var den här, kom de in till Sverige som nya då, de här bilarna som du har här vid, eller? Ja. Och de är inte efterimporterade? Nej. Så det är riktiga så att säga, från tiden där det var då? Men den här har ju stått då i en gruskopa eller någonting, så det var ju avplockat allting, motor, växellåda, instrument, allting.
Så jag fick köpa en till sån här bilen täckt. Aha. Med alla grejerna på då, så att jag fick ihop den på det viset. Men okej, okay, för nu är ju allting, även en täckt bil är ju ute, värdefulla och sånt här redan. Men... Ja, men då du vet var det inte så noga, då kunde man ju skrota. Ja, det var ungefär som skrota, det var ju man sa, Amazoner, det finns det så gott om. Och nu börjar de försvinna också, sånt här då är allting. Men då hemma med kylen, det tog det, det har du hittat sen på andra marknader och sånt där kan jag tänka mig. Så det är ju kylarlocket det här då. Gjutet i rostfritt stål. Ja. Känn på den. Ja, den var inte lätt då. Nej. Den var ju riktigt tung var den. Den var ju tung att hålla i och tung att se på också. Ja. Ja. Men är det en greyhound-hund? Ja, det är det. Det är det. Ja, ja, den är oerhört tjusig den här. Det är ju en sån här gäst man vill ha på skrivbordet. Ja, visst, ja visst. Så jag är rädd om den här. Så jo, det kan tänka mig. Så när jag har bilen parkerad ute på natten så då tar jag den och tar med mig i fickan. Och så sätter jag lite vanligt lock istället. Jo, men jag kände ju det med samma. Jag fick ju ha bilen med samma. Jag sa ju det liksom. Ja, visst. Okej, du har inte. Men har du mer bilar någonstans här vid då eller? I den här fantastiska verkstaden? Ja, det står ju lite T-Ford där ute då. Ja, visst. Kan vi ju gå och titta på dem också? Lite får då, eller? Titta, på dem, titta på dem också. Ja. Ja. Jaha. Du säger att du kör mer bilar här inne då. Men det... Ja, byggnaden är ju stor redan, så vi får la se. Men, men det var ju... Förresten, vi går vidare. Det var ju fina handtag här då. Ja, det är Ford 34. Det är det. Jag ser, du har det även på ytterdörren. De är så goda att ta i, tycker jag. Och så är det rostfritt stål och så. Ja, det är ju fantastiskt material. Och det, jag menar, det är ju värda en ansenlig summa ju de egentligen. Ja, nu vill folk köpa dem. Men när jag hade dem på vinden då var det ingen som frågade efter dem. Nej, jag kan tänka mig. Men nu säljer de inte så. Nej, det är klart. När jag passerade vid kontoret här gjorde jag också. Fick jag se helt plötsligt då. Huvudkontoret. Ja, huvudkoncernledningen. Här står det ju två stycken T-Forda. Jajamän, det är 1920 års modell det här. Den, alltså den här då, ja. Jajamän. Har du kört mycket med den här eller? Nej, det har jag inte. Men jag har varit uppe vid kyrkan och vänt med så du ser så att allting funkar. Okay. Så det är lite små saker kvar på. Ja, men blir den här klar då? Ja, säg det. Det är... 20 år sedan, 10 år sedan, 15 år sedan. Nu har det stått still ett tag det här. Ja, det är bra tag. Ja. Så den har väl stått så här en 10 år eller något. 10 år? Ja. Ja. Herregud, jag menar, har den här gått i takten då eller? Jag kan inte säga det. Det var något jag köpte en gång i delar. Ja, det var inte bara som 34 du hittade den, bara någonstans. Ja, visst. Jajamän. Ja, vad hittade du förresten 34? Var det vid en grusgrop, sa du? Var det här i närheten? Ja, det var en bit uppåt landet. Ja, okay. Men den här vid då, är det bara ett renoveringsobjekt? Då, som, det är ett renoveringsobjekt, ja. Ja, som du... Ska du bli klar med den, håller jag på att säga, eller? Ja, man vet inte. Jag tänkte ju köra 20 år till om det går. Jo, det vet man ju aldrig, vet du. Så då hinner jag ju det kanske. Ja, visst. Så jag tar lite då. Ja. Men jag ser ju så kan det bli något. Jag får ju lyfta på benen här lite för att göra det är mycket skräp på. Det är skräp och skräp. Det vet jag inte, men jag ser att du har lite intressanta grejer här. Och när vi kom in så passerade vi även en trampa lätt gjorde vi huskvarna. Jajamän. Men nu är jag inte så jättebra på de här, men jag vet ju att de är 50-talare då. Mopederna kom i 52 och jag blev sånt här då. Sen i princip vet jag ju egentligen inte mer. Men det här är en 54-årsmodell. Det är det, ja. Så där är Husqvarnas egna motor, egen tillverkning av motorn. Ja, men hade du någon som var tidigare också då, eller? Ja, det har jag. Ja, för jag ser ju att det står ju lite ramar här och sånt här helt plötsligt här idag. Ja, så det är ju 52 år då. Ja, för den här ser ju inte riktigt likadan ut som den här ramen gör den inte. Nej. Så inte jag. Utan de här fick de ju, de tyckte motorn blev så jävla ful så de fick ju sätta på kåpor på här så inte motorn syntes som det är nu. Ja. Och det vet jag inte. Nej. Men en del sa det. Ja. Så, okej, så
Ja, du stod en där ute. Så vi flög upp och tittade på den då. För det var ju något speciellt, tyckte du, helt plötsligt. Ja, när vi har pratat det är prototypen, den första. Aha, som ja, vi började. Då får vi vänta lite med den då. Men, ja. Men jag ser också en annan muskedunder här egentligen som du har. Som jag blir väldigt också den här Ford Distributor Stroboscope. Ja. Vad, jag menar, herregud, det är ju... Ja, det är ju en gammal grej, och det var ju till att ställa in fördelarna till de här Ford V8-motorerna. Ja. De är ju lite svåra att ställa in och så här, va? Och då så... Du satte dit den här rotorn, eller den här, satte du dit här? Hela fördelaren där, ja. Aha. Och sen är det kvicksilverpelare där, och där är ju den här vakuumbromsen då, som till förtändningen. Aha. Som man ställer in med den. Ja, ja. Och sen testa kondensator och tändspola. Ja. Och jag kan köra varvräknare här. Jag kan köra den på toppvarvfördelen och allting. Se så att den funkar, men den funkar på alla varvtag. Det gör det. Så den använder jag till Ford-fördelar. Alltså, du menar att de här Fordarna här ute, deras grejer, de har varit här i då? De har varit där i och inställda där i. Ja, då. Och det är därför de funkar i 10 000 mil. Ja. Så, och du har instruktionsboken kvar alltid upprätt på den här. Ja, den är fantastiskt fin här, så egentligen borde du inte den stå här. För nej, det här är ju en möbel som platsar i vilket hem som helst. Det är ju egentligen efter tiden. Ja, men du vet, jag får inte ta hem sån här skit i hemmet. Du vet, nej, för frun, nej. Va? Ja, jo, visst. Men herregud, där vet du, det skulle ju de stockholmare gladligen betala. Men de släpper hem sina enarmade banditer och gör det är ju... Och sen istället för djupbok ska man ju ha en sån här. Ja, visst. Ja, men herregud, då som man sätter på lamporna, du vet, och sätter på lite Radio Luxemburg som vi så har. Jajamän, det är både röda och gröna lampor här i sig, som blinkar och lyser. Fantastiskt, och men du har sparat på så här. Men jag ser här på hyllan, så har vi ju lite blandad kompott, ser jag här. Det är blandad kompott, ja. Det är till lite av varje. Ja. Men är det en sån här grej, alltså, det står på tyska, gör det spannungsregler och på kolvar och filter och grejer. Det är laddningsrelä som är där vid, så det är eldelar på den sidan. Och lite i ankare här till generatorer olika. Och. Ja. Och sen, så du, jag menar, när man tittar för så kanske man säger, men okej, du har ordning på så eldelar, sen har du kolvdelar och motordelar på den här sidan i jämte. Ja, det är. Så här har du då alltså... Här är vev och ramlager och kolvringar till de här Ford V8-erna. Ja, för gas och grejer och en T-Ford-skärm som är förmodligen är till den här. Ja, då, det är till den där. Jajamän. Ja, herre min gud alltså. Men okej. Okay. Jag menar, nu har vi hamnat i bygdens lokala historia, och gjorde vi med den där tampaletten. Gjorde vi det, och du såg det var en 54, men det var något speciellt med den där ute. Så om vi går ut och tittar på, så får du dra den här historien om den här. För det här är ju lite spännande. Ja. Men den här tampaletten, är det den här du pratar om? Där? Den ser ju lite... annorlunda ut i ramen gör den ju. Den är lite annorlunda. De visste inte riktigt hur de skulle göra ramen. Nej. Och det är först, va? För det skulle bli en moped med motorn vid vevpartiet. Ja. För de här motorerna är från början, de var ju avsedda för framljusdrift och sitta framför styret där. Okej. Okay. Ja. Och då blir måste ju så att säga ifrågasätta det här liksom. Hur vet du detta? Jo, det här det vet jag, för att jag var springpojk där uppe då, förstår du. Jag följde de här jobben. Så du jobbarna. Var på vapen då när de här kom då? Alltså 50-51 någonting då? Ja, de började ju med det här 51. Och som bondpojk då så var man ju jätteintresserad av det här. Så jag följde det här jättenoga. Så jag var ju och kollade det här flera gånger om dagen, du vet, hela tiden, va? Men den här, alltså är supertidig egentligen den här? Ja, det är det. Hur tid är det var den första de gjorde. Ja, det var ju i mitten på 51 någon gång. Ja. Men är det förserie då, menar du? Ja, det är den absolut första de gjorde. Den första? Ja, det är det. The one, som det säger på engelska. Ja, okej, så det här är den första trampalett.
som egentligen de gjorde då alltså, ja, med det här. Så de visste ju inte riktigt hur de skulle få till det här, va? Utan nej, nej. Då tänkte de så här att det skulle bli så här först, va? Ja, men det blev det ju inte. För det ser vi på den boken, men ja, det blev ju ja, annorlunda. Men ja, ja, sånt blev det i produktionen sen. Ja, men, 50, men kom de här ramarna ut till allmänheten? Nej, det gjorde de inte, nej. Utan det var det här de hade då påkörde och testade. Jaha. Och de hade ju lite problem att få till det här. Fick göra de här fyrkantiga bitarna här. Ja, jag ser det. Till ekrarna där. Ja. Så det gjorde de ju ett annat hjul där sen. Ja. Ja, jag ser det liksom att det är lite annorlunda. Så det alltså det. Men herregud, har de håller sånt här på museumet egentligen, va? Nej, de har inte det, men nu har de ju fått låna den här på gångerna. Ja, ja. De har någon mopedträff där nere. Jaha, så det är ju en riktig, men den här går väl inte, va? Inte nu. Nej, okej. Okay. Då har jag hoppat på den och börjat köra på den. Ja, det hade du fått göra och provköra. Men jag ska fixa till den nu så att den går i alla fall. Ja. Så det är bara mindre justeringar egentligen då? Ja, det är det. Annars, så det här är alltså urmoden till Trampaletto nu? Ja, det är det. Och allt. Man hette den Novalett egentligen på det här. Jag menar, jag ser att... Nej. Fanns det bara ett arbetsnamn på den egentligen då, eller? Nej, inte på den här. Nej. Det var väl huskvarnska var det väl? Trampaletto, va? Ja. Som man har hört hela sitt liv. Ja. Det är ju helt fantastiskt. Det har varit en helt underbar dag här, måste jag säga. Och vi tackar så mycket för att vi fick komma hit och titta lite på det. Det var så lite. Ja, det var att du ville komma hit. Ja, det är en helt fantastisk historia. Och Titta Ila som är helt fantastisk. Allting här idag. Ja.